Oh shit. Oh shit. Vin inte. Kolla på det. Halleluja, halleluja. Mer, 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 mer. Jag ska springa runt här hela gamet nu. Jag tror jag spelar in nu med ett säker. Rip. Hur kan man säga någon Wolfsping och AIDS? Kolla på dem. Var? Där, in i hubben. Är det där? Kolla nu så snabbt de är. Ja, är du redo? 20 sekunder. Fuck, det är inte annat. Fan, att de ger vision. Eller att de inte ger vision. Ja, det är broken. Okej, är du redo? Here it comes. Kör vi. Hundar. Nej, nu har jag bara en hund. Ja, där kommer de. Okej, de är där. Så jävla många. Kan det vara att varje gång jag dör så spanar jag ny? Nej, jag var 3 devs. Jag har absolut ingen aning varför det händer. Så jävla random.